cyklar, tagit sina cyklar och springer ut mot cykelstart. Härligt! Härligt Ulla, kom igen! Heja, heja Daniel! Kom ju min sim. Heja Fredrik Frisk! Härligt kör, kom igen! Heja Fredrik Frisk! Både första kommer han. Kommer han. Ja men härligt! Och vem fan är det då? Här är vi. Nu kommer han. Kommer första. Där kommer nästa. Är det Aron nästa då? Han ska röra röd dress. Det är Magnus trea då. I bästa fall. Det är Aron som sitter där. Aron är värt, ja. Ja, men jag tänkte att Sebastian har röd. Ja. Jo då. Nej, grymt! Härligt! Där kommer tredje, fjärde. Oh, han är en fatt kör. Och en höger! Är det Magnus eller? Ja, det är det va? Blå dress, vanlig hjälm, ja. Kommer snabba cyklister! Härligt Magnus! Gött jobbat! Hur gammal är det? Ingen aning. Härligt! Ja, hon leder simningen nu som. Hon leder nu. Härligt! Ja, det är bra jobbat! Är det Magnus? Ja, det är det. Det är Magnus. Långt bak. Magnus trea! Ja, Magnus trea! Jag hoppas han har bytt namn. Han har bra avstånd, måste ha hänt med dem här. Ja. Jag hoppas han har bytt. Kom igen då, Magnus! Ja, den kommer. Men det är inte Magnus. Det är Magnus, kommer fyra. Nej, det är inte han. Det är inte Magnus. Nej. Magnus är fyra, han är fyra. Nej, det kommer där borta. Han är fyra. Som han själv sa från början. Härligt! Man ska aldrig förutbestämma sin placering. Ja, men det är fyra igen då. Ja, kom igen nu Ola, kämpa! Nej, jag anar det. Det måste ha varit någonting för han är mycket snabbare än så. Jag kommer att Cecilia, jag kommer min simlärare. Oj! Heja Cecilia! Hallå Cecilia, kom igen, kämpa! Heja, heja! Oj, hon visste inte riktigt vad hon skulle. Jag lade var min sida. Bra jobbat Kjell, snart i mål! Här kommer hon! Ja det är hon. Var det hon? Hon kom ut ur solen i skuggan precis, men det är ju